Ingen har väl undgått att stifta bekantskap med denna titan. Efter oräkneliga framgångar har världsförfattaren äntligen skapat den bok som han själv så länge längtat efter. Låt oss inte vänta en sekund till. Låt världsförfattaren presentera sitt senaste verk i egen hög person. Jag har skrivit många böcker i mitt liv. Jag har skapat många karaktärer i min dag. Många världar har det blivit. Men det liv jag har skapat, det har alltid varit något som saknas. Det där, det lilla extra. Oberäkneligheten. Jag hade suktat efter en bok där jag inte visste slutet. Att inte veta vad som händer sen. En bok där världsförfattaren inte själv vet slutet på sin kreation. Därför utrustade han karaktärerna i sitt nya verk med en fri vilja, helt obundna av någon form utav förutbestämt öde. Vi ska ta en djupdykning i denna nya bok. Bekanta oss med dess värld och liv, och väl där få ta del av tre berättelser utspelandes på en och samma plats, en folkhögskola. Tre berättelser som ständigt hakar tag i varandra. Vi får träffa en lärare, en elev och ett gäng backmästare. Vad kan vi förvänta oss av det här världsförfattandet? Men med allt detta kvarstår frågan, hur kan det utvecklas? Jag vet inte. Jag vet inte om slutet ens kommer att bli lyckligt. Det kanske blir bittert, obehagligt, grymt. Kanske till och med hysteriskt. En sak är säker. Det här är ingen förutbestämd saga. Karaktärerna i min nya bok har en fri vilja. Låt oss ta en titt. Enligt världsförfattaren har livet i den nya boken, invånarna i hans senaste verk, valt att kalla sin värld att vara, sin planet att leva, för jorden. Men med tanke på all den röran i fri vilja medför, skulle världsförfattaren själv kalla planeten för Manimasa! Jaha. Nämen. Det här är falskt alarmkäll. Det tror jag också att det är. Lägger vi ingen tid på det här? Nej. Det är bättre att vi gör något vettigt. Tycker att kolla lapphögen istället. Där finns det alltid 30-40 jobb att göra. Ja, det visst. Det gör det ju. Hallå,
Jag tror någon kan ha stulit dem till och med. Kolla på rummet. Kolla rummet. Jag måste springa iväg. Hoppa över lappskrivning. Det tar vi direkt. Kom Kjell, vi måste hitta på. Det är ju, vilka tider vi lever i, va? Nycklar försvinner. Alltså, vi ska behöva hitta på. Vi har måste ha ännu mer koll, Kjell. Det är ju, inte folk kan sköta sina grejer, utan det är någon som kanske tagit nyckeln. Men jag tror inte det. Du, jag har en idé. Kan vi inte hitta på någon som hjälper, va? Har du någon bra idé, Kjell? Du kläcker ju många idéer här. En agentbil. Agentbil? Nej, vad menar du? En med låser. Låser? Men vänta. Kjell! Jag tror jag fått en lysande idé, du sa. Laser. Traktor. Jag tror jag har det, Kjell! Vi byter om. Är mitt horoskop. Bortsett från de goda elementen som ges från talangfulla och framgångsrika människor i din omgivning, så påbörjas nu ett ytterst otursam vecka för tvillingar, där ögonbrynshöjande otur och sinnesförvirrande missförstånd kommer att samarbeta i en obehaglig symbios. Och har också otur i spel. Vadå? Nej, men om du känner dig som en elis så måste du prata med någon. Tack för att jag får sova här i alla fall. Nej, men det är bara att du lägg bara ut din sovsäck här så vi är på. Det ska jag göra. Jag får gå springa och hämta den sen. Jag hoppas att jag hittar nycklarna snart så jag kan lösa problemet med den. Men vad är, säg nu, vad är det som tynger dig? Det här är inget. Nu pratar vi här. Du och jag. Och så säger du vad det är för fel. Berätta nu. Vad är det som tynger dig? Jag gjorde det där, du vet. Vadå? Jag gjorde det. Du vet. Samtalet. Ringde du hon du brukade dejta? Men dejta kanske är fel ord. Det är ganska komplicerat. Grejen är att hon kom till mig och vi brukade träffas, okej? Okay? Jag vet inte vad hon såg i, men skitsamma. Hon var väldigt öppen med sina känslor och jag var väldigt blyg, okej? Okay? Och jag kände henne också, men jag vågade... Jag var inte mogen för att våga vara ärlig, du vet. Sen slutade vi träffas och då känner jag att jag är redo att säga vad jag känner. Men så jag försökte kontakta henne igen och få det sagt. Gick det då? Jättebra. Jag väl ringde och hon svarade.
du vet hur blyg är. Eller vet du hur jag var blyg? Nej. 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 Men i alla fall. Vad sa du till henne? Frågade du liksom, sa du att du älskar henne? Tungan blev liksom lite paralyserad. Ja, jag sa tjaffleblaff. Vad sa du? Jag sa tjaffleblaff. Tjaffleblaff? Var det det enda du kunde prata? Jag försökte mitt allra bästa, men det räckte inte. Ja, det var ju hemskt dåligt försök. Men du, om jag gör sitt bästa, misslyckas. Är det ens fel att man misslyckas då? Ja, faktiskt. Då är det med närmare här, Jansson. Ja, alltså vi måste kunna hjälpa Oliver. Det ska ju inte gå omkring en person här och kunna ta nycklar. Nej. Då har vi lyckats, tror jag, att göra om lyset till traktorn. Ja. Så att det omvandlas till laserimpulser. Så det kommer att träffa den här boven, hans ögon, men inte skada. Nej, men det kommer riktigt tillfälligt att förblinda. Ja. Och det betyder att vi ska kunna få fast busen som skär nycklar. Är det den här knappen? Nej! Kjell, vad gjorde du? Satte du på lampan? Ja, det gjorde jag. Timmy får allt vad det heter. Akta dig, akta dig! Va? Är det något? Vill ni någonting eller? Gud, gärna snacka om lokalt åskväder. Hur är alls idag? Hur gick det med dig? Vad hänt? Men, vad gjorde ni? Jag ser ju perfekt. Alltså, jag lovar, jag betalar. Ser du bättre nu än innan? Ja, alltså, suveränt. Alltså det är helt fantastiskt. Ja. Men jag tycker du har inte Janne, sett bra ut. Ja. Lite grann. Jag tror att vi har kommit på en bra idé. Varför ringer du inte bara upp henne igen istället för att sitta här och grubbla runt i cirklar? Jag kan bara inte hålla på och ringa så här. Jag går mig själv en chans. Den, jag låste den. Men det måste ändå finnas något jag kan göra. Ja. Jag vet att det var något som inte stämde. Jag måste ge mig själv en chans samtidigt som jag inte gjort det jag gjort. Gjort. Det är bara att gå ner till fritidsresor och be om en tidsresa, då är det. Men vänta lite, det sa du faktiskt någonting om. Man kan hitta ett sätt att höra det som har gjort och ogjort. Typ som en tidsresa. Det vore ju... Är det någonting att förlita till? Det är ett sätt att göra sånt som hänt ogjort. Göra det gjorda ogjort så att det som är gjort inte blir gjort utan på ett nytt sätt gjort. På det sättet det inte blir gjort när det var gjort. Så det är typ som... Och göra det ogjorda ogjort och sen gjort. Helt enkelt. Ja, det är alltid roligt med människor som tänker outside the box men ändå lever i den. Vad du behöver är mer kontakt med folk. Jaha, okej. Du kan inte hålla dig för dig själv och sitta inne hela tiden. Du måste ut och träffa människor. Helt enkelt. Livet är liksom... Livet är där ute, det är inte här inne. Nej, nu kan inte jag ta det här med dig. Visst, jag ska inte stå med några kompisar. Men du, jag kanske kan följa med annars. Det är fullt i bilen. Okej. Annan gång då. Thank you.
from Sweden. Four groundkeepers from Sweden literally stumbled onto one of the biggest breakthroughs in history. Scientists all over Great Britain. Detto che un giardiniere, per puro caso, ha dato una svolta significante al campo della scienza. Gianni, Kjell, Jan e Mats, quattro giardinieri di un piccolo svedese. Detta är en kanongrej, för nu går jag i pension. Och de som behöver det här, det är pensionärerna. Jag ska öppna eget. Jag ska bli pensionärsmiljonär. Den nyheten får vi när vi får ytterligare uppdateringar om detta anmärkningsvärda fenomen. Tjena Rasmus! Det här ser kul ut. Vad är det här för någonting? Det är mitt senaste projekt. Det är en illustration av ozonlagret. Nej, Ulf, den australiensiska hammare. Och det hade jag inte kunnat tänka. Vilken flax, va? Ibland går man och jobbar och sliter och sen rätt på det så bara... Att vi snubblar över det här. Att det blir en världsnyhet. Du, det är som jag säger. Det är bra. Och det är frågan, pojka. Vad gör vi nu? Ja, jag tycker vi fortsätter som vanligt i alla fall. Ja. Nej, men vi kör på som vanligt. Ja. Det kan inte bli bättre. Det kan inte bli bättre. Ja, vi har det bra. Vi kör som vanligt. Sen har jag något som pensionär i bakfickan, men då återkommer jag till sen. Kul! Knackar på det. Kom in! Hur går ni? Hallå, Olivier. Jag har hittat nycklarna nu. Jag hade lagt dem i smutstvätten. Så det var ingen som hade tagit dem. Vad vill jag tänkt på dig? Och vi har jobbat med dig. Det var några kul jobba. Så det är lugnt. Kanon. Ja, det var bra. Ja, det gjorde vi. Då kan vi släppa det. Så tack så mycket för att ni ändå gjort väldigt mycket jobb. Kanske lite för mycket, men hoppas det var lugnt. Säg så här, tappar du nycklarna igen så vet du hur du ska vända dig. Jajamän. Vaktmästeriet. Jajamän. Jag ringer dig igen. Tack så mycket. Här är de, så nöjda med sitt praktexempel på manifestation. Den laserlampan, jag vill ha den. Jag har försökt att ringa dem, jag har försökt att kontakta dem, jag har varit vänlig och jag har gjort allt. Och vad får jag? Nej! Jag accepterar inte det! Jag accepterar inte ett nej! Man gör inte så mot Butterpeppe. Jag ska ha den laserlampan. Den är min! Fattis! Här är Kjell. Han är beredskapsvaktmästare denna vecka. Om du stöter på någon av vaktmästarna på skolan så kommer det troligtvis vara han.
gör det du behöver göra med honom. Men för laserlampan till mig! Jag vill ha den! Den är min! Jag vill ha den! Till, Körtis. Slå inte ner några träd på vägen. Och gå inte ner, och gå inte igenom några väggar heller. Så vidare är inte absolut nödvändigt. Efter så många veckor av otur, nu banne mig, måste det vara min tur. Tvillingarna, nu ska vi se här, tvillingarna. Ännu en period av oönskad misär tar nu sin början. Här gäller det att ta det försiktigt. Försiktiga kliv på ett minfält av potentiella tragikomiska händelser. Som lägger grunden för en otursam tid av sällan skådat slag. Tvillingarna har också otur i spel. Nej, nu är jag trött på de här dåliga horoskopen. Nu ska jag kontakta de här astrologerna och min sann be dem göra något annat. Och det går inte att förneka, visst finns det bjösningar på hur man skulle kunna ge sig tiden. Men ingen av dessa existerar utanför våra egna fantasier. Slutligen skulle jag gratulera dig som läsare för att du just har tagit dig tid att göra dig själv medveten om de begränsningar som fysikens lagar medför. Denna medvetenhet kommer bana vägen för ett liv, ditt liv, där du nu avsevärt blivit mer medveten om de minskningar och krav som medförs av kunskapen om fysikens lagar. Så nästa gång du försöker fixa något i ditt liv eller en medmänniska ber om hjälp, ta det inte för hårt om du misslyckas. Existens är ju, som du nu säkert förstår, fullt av begränsningar. Det här är ju inte någon hjälp överhuvudtaget. Finns det inget sätt att göra det ogjorda ogjort? I så fall var den här boken inte alls till hjälp. Den gjorde mig bara mer medveten om vad de kallar för mina begränsningar. En fantastisk upptäckt som förbluffat forskarvärlden. Objektet, en meteorit som observerades miljontals ljusår från vår planet, hamnade i en zigzagande rörelse på grund av planeternas dragningskraft, slängd mellan sex olika planeter som står i en zigzagad rad. Som en slags planetbaserad slalomåkning slungandes objektet mellan planeternas dragningskraft. Friktionen skapad av planeternas ständiga dragkamp på objektet fick det att av okänd anledning öka i hastighet, inte ändra kurs och slutligen försvinna i tomma intet. Efter att forskarkåren noggrant granskat alla kringliggande fakta så har man kommit fram till en teori som så gott som blivit bevisad. Beviset som är orsaken till många tappade hakor bland vetenskapsmän världen över. Objektet som försvann spårlöst färdades i en så hög hastighet att det slungades bakåt i tiden. Man har alltså bevittnat en tidresa i en annan galax. Vad som krävs för att göra dessa tidresor? Att man har ett antal planeter som står i en zigzagad rad nära varandra, men inte så nära att vi skulle kunna kollidera. Och ett objekt som inte överskrider storleken av en ordinär lastbil. Thank you.
storm på väg mot Mullsjö folkhögskola. Sånt väder. Nu är det bara att byta glödlampan på matsalen också, sen är det färdigt. Matt, är det du eller Janne, är det du? Hallå? Hallå? Hör du, fru chefsastrolog, jag är lite missnöjd med ditt horoskop. Du ska inte tro att du kan lura mig hur som helst. Jag är faktiskt ganska rutinerad på det här med astrologi och astronomi. Jag fick faktiskt mitt första teleskop när jag var 12 år. Och jag vet mycket väl att man kan inte ställa planeterna i konjunktion som bringar otur så länge som du har gjort mot mig nu. Det är tråkigt det du säger, men det är mitt jobb som astrolog här på Mysbyshemmet att tyda. Jag kan mitt jobb, Ulf. Jag har läst av stjärnorna helt rätt. Jag vet att du får före saker, men jag har läst av helt rätt. Du, dagar blir veckor och veckor blir månader för mig. Och den här oturen bara fortsätter. Vad tror du att det här beror på egentligen? Ja, vad betyder det tror du? Jo, det beror på att du helt enkelt inte kan sköta ditt jobb. Men vet du så himla mycket om astrologi och astronomi? Ja, då kan väl du ta mitt jobb. Men jag är ju vanöjd, det kan vara farligt att misstaga stjärnorna. Men okej, jag skickar mina arbetsuppgifter till dig på mejlen, så får vi se hur du klarar dig. Hej då, astrolog Ulf Pettersson, och grattis till ditt nya jobb. Ulf Pettersson. Chefsastrolog på Mysbyshemmet. Nu när jag är astrolog för Mysbyshemmet så ska jag minsann se till att alla får positiva
horoskop. Oavsett vad stjärnorna säger. Uppfinning du försöker avlägsna från traktorn här. Om du vill använda din råstyrka, gör det med lite fingertoppskänsla. Ja, hallå. Är det Riksbanken? Ja, hej, jag skulle vilja kolla mitt saldo. Ja, Putte Pepper. Gårdagens framtid, aktiebolag. Okej, men vilka siffror ligger före nollan då? Noll! Ja, men jag hade 10 miljoner på det kontot! Säger du att jag har spenderat 10 miljoner kronor på bara mindre än en vecka bara för att få tag på ett par vaktmästare? Banka skit eller något, köttis! Nej, inte mig! Ta traktorn! Tänker du att jag har laserlampan? Jag borde väl vara nöjd? Fel! Jag är punk! Och jag kan inte massproducera den. Jag kunde ha gjort det om jag hade haft mer resurser kvar
och vi kunde alla, vaktmästare och undertecknat, gått en underbar framtid till mötes. Men när man gör sitt bästa för att få tag på någonting man verkligen behöver, men ändå blir nekad igen och igen och igen, och till slut får en ganska rejäl telefonräkning, när du verkligen gett allt för att få tag på någonting du så desperat behöver, men misslyckades, vad gör du då? Du hämnas! Åh, herre Jesus! Hjälp! Nu får du hjälpa mig. Nu har jag gjort någonting så jag vet inte vad det är. Planeterna har också behov och åsikter. Det är väl klart att de ändrar position när de blir oroliga. Det är inte mer annorlunda än när du vänder dig i sängen när du är orolig. Vad menar du med det där? Horoskop går ut på att planeternas position är det i universum som kontrollerar våra öden. Inte sant? Men det är ju en lögn. Världen fungerar precis som det motsatta. Det är inte planeterna som kontrollerar våra öden. Det är vi som kontrollerar planeterna. Skulle människor inte tro på horoskop, skulle de våga tro och vilja allt möjligt hit och dit. Då skulle planeterna snurra runt okontrollerat i vårt universum. Dragna åt alla möjliga håll, olika vinklar och människors viljor. Och det är precis vad du, Ulf Pettersson, har satt i rörelse. Men du, det finns ju en positiv grej. Och det är att växthuseffekten har slutat att fungera. Säker på det. Det är ju mitten av november och... nej, det har ju faktiskt börjat växa till så lagom. I mitten av november. Ulf, du är som en dirigent som inte kan sköta din orkester. Jag menar, att bara ge fart gör allt positiva horoskop. Det är ju som att ha en orkester som ständigt spelar en tonartsövning i all oändlighet. Och skulle bli av det, och tänk framförallt på höjningen består av att folk ständigt blir mer och mer medvetna om sin fria vilja. Och de möjligheter som kommer med det. Vad tror du skulle hända då? Hur reparerar man universum då? Ja, det får du banne mig lista ut själv. Jag är jäkligt trött på dig just nu och alla dina bässevisse fasoner, Ulf Pettersson. Hej på dig! Den här stora mannen tog traktorn under armen och gick. Måste vara där ute någonstans. Hej. Vad gör du? Lösningen på mitt problem jag har. Den är ju den här. Där. Kommer du ihåg? Gjort och gjort, gör det ogjort och ogjort så att det som är gjort inte blir gjort utan blir gjort sen gjort. Aha. Aha. Men nu, vad menar du? Såg du en dokumentär på TV då? Man har forskare och några studenter som kommer på hur man potentiellt skulle kunna resa till, eller om man snarare sitter typ med sina instrument. Okay. Jag listade ut om jag skulle kunna ta ett privatplan, ett litet sportplan, fylla det med bensin, så skulle tanken räcka exakt för att komma till gränsen mot planeternas dragningskraft. Man skulle sedan dra mig ut och hur står planeterna? De står i zigzag. Deras dragningskraft skulle sedan skjuta mig ut bakåt i tiden. Och jag skulle kunna göra det ogjorda ogjort, precis som vi sa. Okej. Okay. Eller så kan du bara ringa ner. De säger att människor med dåligt självförtroende alltid kommer på de mest sanslösa lösningarna på sina problem. Okej. Lova mig att du inte kommer göra det här. Vadå? Lova mig att du inte kommer. Okej. Jag lovar och svär att jag ska inte skälla något sportplan upp från flygfältet och försöka flyga rätt ut i rymden. Det lovar jag och svär. Handen på hjärtat. Minst sagt. Okej. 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 Nu har du lovat det. Okej.
Där är den! Vi hittade den! Köttis! Placerar du laserlampan i behållaren nu? Jag trodde att spelet var över. Jag upptäckte att mina finanser var slut. Och jag lät dig slunga iväg traktorn ut i ingenstans, Köttis. Men i sista sekunden så fick jag en lysande idé. Att kombinera en bakterie med laserlampan. Vi använder en vanlig enkel bakterie, men förändrar dess egenskaper. Muterar den, vänder den ut och in. Bakterien skulle då inte överleva på någon levande materia, utan död sådan. Korsar man sedan laserlampan med den muterade bakterien så får man en ljuskälla som löser upp alla atomer och molekyler i döda föremål. Den muterade bakterien kommer inte skada någon organisk levande materia. Men byggnader, föremål. Traktorn löstes upp på bara några sekunder. Folkhögskolan är större. Det kommer ta lite mer tid. Men vi låter lasern färdas genom folkhögskolans elnät. Så på 20 minuter så skulle vaktmästarens skola försvinna. Det och några extra hundradelar kanske. Imorgon ska vi ge folkhögskolan en ljusbaserad infektion. Butterpepper, du är en jäkla man. Även när du förlorar. Så vinner du! För att diskutera detta fenomen ytterligare har vi med oss professor Schmidt på Vildlänk. Professor Schmidt, vad tycker du vi ska göra för att lösa detta problem? I och med att fenomenen världen upplever inte tycks följa någon av fysikens kända lagar, så kommer den folk upp med högvetenskap och kunskap såsom professorer och välutbildade människor vara helt värdelösa för att hitta en lösning i sammanhanget. Och där beror vi på deras begränsade förmåga i att se världen på ett omedvetet och icke-beräknande sätt. Så därför efterlyser vi nu män och kvinnor i alla möjliga åldrar och så vidt, så lite som möjligt om det mesta. Hur menar du då, outbildade? Ja, så lite utbildning som möjligt. Så helst ingen alls. Här gäller det att använda sin kreativa förmåga till det allra yttersta. Och där finns ju en dröm att tro att man vet hur saker fungerar. När det uppenbarligen inte fungerar som man tror. Men vad är det då som krävs för att hjälpa till att lösa det här globala problemet? Ja, helst om vi ska kunna lösa det här snabbt och enkelt, så ska man nog helst inte veta någonting. Det bästa är så sagt att man vet så lite som möjligt, så man kan komma på vad som helst som en potentiell lösning till problemet. I och med att det vi inte vet tycks vara det enda som rör på det vi inte förstår. Ja, tack så mycket, tack. Professor Schmidt, för den upplysningen. This.
En sån här som gillar när det sprängs och smäller och låter lite sådär, va? Ser du den där gaffeln som ligger där på tvättmaskinen, va? Just den. Och så trycker du in den i vägguttaget så får du se på rediga grejer. You. Åh, vilket antiklimax. Stänger man av den här kanske? Jag säger upp mig. Nu har jag försökt på alla möjliga sätt. Jag kan inte lösa detta. Ja, det kanske bör bli dags att hjälpa dig nu. Ja, planeten har ju hållit dig på halsen länge. Vad säger du? Vad menar du? Menar du att du kan ändra tillbaka planeterna till sina ursprungliga positioner? Ja, jag ville ju det. Men det är inte förrän nu som planeterna ville det. Och att lyssna och tyda på dem, det är ju vad allt handlar om. Ja, fri vilja. Vad är det för någonting egentligen? Vad det egentligen handlar om är ju att inse vad man egentligen behöver i livet. För det är inte förrän man vet det man på riktigt kan lära känna sig själv. Ja, men det vet jag. Jag vet redan vem jag är. Men det är ju just det. I och med att det inte finns något öde mer än vi själva gör det till, så följer det ju att personer som inte behöver lära sig läxan möjligtvis får bli det som återigen får lära sig något som de redan vet. Det är precis samma orsak som att horoskopet du läste slog in. Du letar efter framtidens facit och det gjorde det sant. Vi vet nog inte riktigt själva ens vad vi håller på med. Nej, vänta lite. Nu hängde jag nog inte riktigt med. Men strunta i det nu. Om några minuter är planeterna tillbaka i sina vanliga positioner och allt blir som vanligt. Tack så mycket. Thank you.
Manima-san!